Några av de absolut största affärerna som görs i landet gäller varor och tjänster som köps upp av offentlig sektor. De här uppdragen föregås alltid av en process som kallas för offentlig upphandling, där man genom olika kontroller säkerställer att alla behandlas lika och att motparten har hög kreditvärdighet. Och då vore det ju väldigt snöpligt om du hade alla förutsättningar för att kunna ro en sån här stor affär i hamn, men att du snubblar på mållinjen på grund av att ett kreditinstitut anser att du har för låg rating. Vi på Prioritet Finans vill hjälpa dig att maximera dina chanser att kunna göra en bra affär. Genom att du säljer dina fakturor till oss så frigör du bolagets pengar och de kan du använda sen till att betala löner, moms och andra avgifter. Därigenom så stärker du dina förutsättningar att kunna vinna en offentlig upphandling eller en annan affär. Vill du veta mer? Det finns inga dumma frågor. Ring oss, vi hjälper dig gärna.